långsamt. Det går inte, du håller emot för hårt. Ja, jag vet. Nej, det går inte. Okej, vi gör så här va. Jag står ner och runt. Något. Typ som den här. Håll uppe kolven. Du får liksom typ så. Ja. 60 där. Och så får du hålla i cylindern. Jag lägger den här. Nej, det är cylindern. Eller hur? Nej, golven då. Jag tror det är så. Det är lite svårt läge. Här är backning står jag på ena sidan. Ja, du ser det. Det är på båda sidorna. Det är det jag tappar med. Åh, en jävla hora! Jag hade haft en hel häst om du inte hade färgat det. Känner lite skillnad i alla fall. Ja. Men jag reagerar också så det är lugnt. Ja, men då sa jag att det var ditt fel. Det är mitt fel. Ja, du säger det till mig att det är ditt fel. Jag med något. Ja. Ja. Slå mig i huvudet. Nej, du får det hela tiden. Gå ut och spotta för helvete. Jävla klant. Du kollar till och med på den som fast.